Jij heet Annelies de Jong, ook job op Arise Interactive. Ook jij job in Greenviz Lab projectet, som är ett datadrivna lab. Vad handlar Greenviz Lab om? Det handlar om miljödata, hur det ska tas in i samhällsbyggnadsprocessen och hur vi ska jobba med det för att skapa gröna infrastrukturer och ta in data för beslutsunderlag för beslutsfattare. Varför vill ni förbättra tillvägagångssättet jämfört med idag? Alltså det finns mycket miljödata och det är inte så lätt för handläggare och konsulter som jobbar med planering av samhällsbyggnadsprocessen att ta in data. Hur ska de göra det? Vilken verktyg som finns? Och vi försöker att skapa det lite lättare beslutsunderlag. Vilka aktörer är det som är med i det här projektet? Jo, det är Naturvårdsverket som ska driva labbet också vidare efter projektet. Open Lab och Future Precision X och RISA Creo. Och vad är era olika roller i det? Så Naturvårdsverket är faktiskt problemägare. Vi på RISE, RISE Interactive och Acreo, vi ska skapa labbet och processer och metoder där inne. Open Lab ansvarar lite mer för design thinking och processen för att skapa nya innovationer. Future Precision X jobbar med geografiska informationssystemer och ska hjälpa oss med kartor och sätta in data och så vidare. Hur ofta träffas ni och vad gör ni på era möten? Vi träffas faktiskt varje vecka på måndag och då går vi igenom kontakter. Vad har gjorts förra veckan? Vad ska vi göra nästa vecka? Vem ska vi kontakta och vilken aktivitet ska vi utveckla? Och då har vi också partnermöte varje 3 månader, en gång i 3 månader till exempel. Och där träffar vi alla. Vilka är de största utmaningarna i projektet? Jag vet inte om vi har hinnat alla ännu, men en utmaning är kulturen. Så vi har olika kulturer i organisationer. Vi jobbar mycket med innovation, men det är inte uppenbart för alla hur det funkar och hur arbetssättet i processen ska vara med iterativa och mer experimentbaserat arbetssätt. Så det är en utmaning. Något annat är att det finns så mycket källor av miljödata. Så vi måste försöka ta hand om det. Vad som finns och var ska vi börja? Hur hittar vi rätt case så att säga? Och hur tänker ni där? Hur tänker ni få göra för att hitta rätt case? Ja, bra fråga. Vi ska prata med olika myndigheter. Inom Naturvårdsverket pratar vi med mycket som jobbar med planeringsprocessen. Men också med Hav- och vattenmyndighet som har en avdelning som heter Havsplaneringsavdelningen. Och där har de också skapat någon initiativförslag för oss att komma in och hitta problemägare och behov och så vidare. Hur ser tidsplanen ut? Ja, det är väldigt kort tid. Projektet pågår 2 år. Så nu sitter vi mitt i behovsinventering. Att försöka hitta case som vi kan börja med. Så nästa år ska vi faktiskt genomföra 3 cases. Och därefter ska vi också försöka att leda in arbetet att Naturvårdsverket ska ta över labbet.